Nu ska vi skapa ytor eller faces, vilket vi gör med tangenten F. Men vi börjar med att försäkra oss att vi är i punkt, vi är edit, och med högerknapp och shift kan jag välja flera punkter samtidigt och trycka därefter på F. Vi skapar alltid dessa som trianglar. Och här väljer jag igen tre punkter. Och tre igen och F. Och den sista. Så här.